Svensson heter jag, jobbar på Havs- och vattenmyndigheten på enheten för miljöprövningar som heter nu. Sen 1 september är det, organiserar om. Och sitter också då under avdelningen för vattenförvaltning. Har jobbat på Havs- och vattenmyndigheten i drygt 2 år. Och jobbar mycket med vattenkraft och mapparbetet. Både yttranden i prövningar och också med den övergripande vägledningen och framtagande av material. Nu ska jag berätta. Först ska jag berätta lite om hur vi på Havs- och vattenmyndigheten jobbar med miljöprövningar, säger vi mest. Och de remisser som kommer in i de prövningarna. Och så kommer jag berätta lite om vilka ärenden HaV deltar i. Hur vi prioriterar. Det är väldigt många ärenden. Och sen så kommer jag berätta lite om hur vi ser på vad som händer framöver inom mest ramen för omprövningarna är väl det som är mest relevant här då. Till Havs- och vattenmyndigheten varje år så kommer någonstans mellan 1000-1100 remisser. Det är remisser som kommer ifrån mark- och miljödomstolarna, från Svea hovrätt, ifrån länsstyrelserna och ifrån regeringen ofta. Eller i samråd då som kommer ifrån verksamhetsutövarna. Vi har här lite statistik hur det har sett ut, men någonstans drygt 1000 per år. Och vi har en ambition att försöka delta i runt 10%. Det är väl vad vi mäktar med på myndigheten med de resurser vi har. De här prövningarna, det handlar ju, det är miljöfarlig verksamhet, det är vattenverksamhet. Det kan vara dumpningsdispenser, vattenskydd och sen lagen om kontinentalsockeln. De miljöprövningar som görs i svensk ekonomisk zon utanför territorialzon. Ganska många. Och så samråd. Och vi är på miljöprövningsenheten som hanterar just den här typen av prövningar så är vi ungefär 8 personer. Vi är ju fler, men av de som är inblandade i miljöprövningar. Eller vi har lite olika inriktningar. Några jobbar med vattenverksamhet. Några jobbar med miljöfarlig verksamhet med dricksvattenskydd. Då. Men vi brukar fördela det så gott det går. Den process vi har på myndigheten när det kommer ju yttrandena då, de kommer ju dagligen så att säga. De registreras, tas emot och sen har vi varje vecka, en dag per vecka så går vi igenom alla de ärenden som har kommit in. Då sitter en av utredarna tillsammans med en administratör med och går igenom vad som har kommit den veckan och fördelar. Det är ju väldigt många ärenden som vi med en gång säger att det här deltar vi inte i. Det är inte vårt ämnesområde överhuvudtaget. Och då ska ju de hanteras. Vi avstår från att lämna yttrande. Och sen kommer vi att fördela resten under det här mötet. Då. Så fördelar vi de som vi misstänker det här kan vara något. Det här kanske inte är något, men vi har svårt att värdera det. Någon annan behöver titta på det helt enkelt. Så fördelar vi om det till en kollega då. Sen har vi en gång i veckan också, några dagar efteråt, har vi något som vi kallar prioriteringsmöte. Det är väl någon form av möte, föredragningar, vi samlas. De handläggare eller som har fått ett ärende och tittat på det lite närmare har kanske bildat en uppfattning och misstänker att eller har en uppfattning om här tycker vi att vi ska delta eller inte.
Och på de här mötena så kan man anmäla sig. Man anmäler sina ärenden. Man tittar på dem gemensamt och kan diskutera. Där sitter chefen för miljöprövningsenheten och en jurist också. Så under det mötet så fattas beslut. Och om vi ska delta inte. Men då tittar vi också på huruvida vi har, vi kan ju behöva speciell kompetens. Kommer att, man, den som har tittat på ärendet kommer ju också se att oj, här behöver vi kanske en ekotoxikolog. Vi kanske behöver någon på, som expert på NKN. Kanske behöver någon fiskeexpertis. Och då identifierar man de behoven också. Så att i det här mötet, så efter det mötet, så kommer frågan då skickas ut till de övriga enheterna om de har möjlighet att delta i ärendet. Sen påbörjas handläggningen och sen kommer man då fram till ett yttrande som vi skickar ut. Handläggningen går till så, men den börjar ju då efter priomötet, det här prioriteringsmötet. Man har fått tilldelat kollegor eller experter inom de områden som är aktuella för det specifika ärendet då. Man arbetar fram ett yttrande, förslag på yttrande, och sen beroende, sen ska det föredras då för de beslutande, och lite beroende på vilken typ av yttrande är, vem som har skickat remissen, så går det här liksom olika högt upp. Det kan vara enhetschef, avdelningschef eller generaldirektören. Det beror lite på, framförallt då, vem som har skickat remissen, men även liksom tyngden på det och hur kontroversiellt det kan vara. Så kan man ju lyfta det lite högre då. Men det här tar ju, alltså man ser här nu att det tar ju, vi är ju ofta, ganska ofta förlängning av våra mål- och remisstider. Och det beror helt enkelt på att det är ganska tidskrävande det här. Vi har ju läst de här mötena varje vecka. Sen ska det föredras på högre nivå. Då ska det först gå igenom enhetschef, avdelningschef och kanske till slut generaldirektören. Och de har också föredragningar varje en gång i veckan då. Men man nu kan gå ganska bra ändå. Ja, då ska jag berätta lite här om vilka ärenden HaV prioriterar att engagera sig. Och vi har ju vår myndighetsinstruktion som alla myndigheter har. Vi har miljöbalken, 22 kapitlet, 6 paragrafen. Och dessa summerat anger ju då vilka områden vi ansvarar för. Och att vi ska föra talan i mål för att tillvara ta miljöintressena och de allmänna intressena. Det är liksom själva de, det som styr så där. Men sen har vi ju även våra egna, vårt eget arbete med hur vi prioriterar. Vi har ju, dels har vi tagit, eller vi har fått ett regleringsbrev med verksamhet och har en verksamhetsstrategi som kan styra lite. Vi har förordningar som ligger under miljöbalken. Sen har ju vi som alla andra personella resurser hur många vi kan delta i. Och sen lite beroende på typ av ärende. Vissa är vi liksom nästan förelagda att yttra oss i och andra väljer vi lite mer själva då. Och de förordningar kan man väl nämna, det känner, det är väl lite samma som länsstyrelsen har. Det är ju förordning om vattenverksamhet. Vattenförvaltningsförordningen är väldigt viktig för oss. Förordningen om områdesskydd och artskyddsförordningen. Det är väl de främsta där. Men så här gör ju vi ett, utifrån de här områden, de här parametrarna egentligen, så har ju vi tagit fram ett prioriteringsdokument som beskriver hur vi internt då har valt att prioritera. Och där har ju vi sagt att vi, som ni ser, vi deltar i mål utifrån vårt myndighetsuppdrag. Och vi kommer ju att, vi har ju liksom i de här
Vissa områden som är miljökvalitetsnormerna, 5 kapitlet, 4 paragrafen är ju väldigt aktuellt mycket nu. Vi har Natura 2000-områdena och främst, eller absolut främst, de vattenrelaterade arter och naturtyperna. I övrigt är det väl Naturvårdsverket. Sen har vi verksamheter som påverkar vattenrelaterade artskyddade arter. Nya tekniker har vi och sen är också mycket här nu med undantag för nya och ändrade verksamheter. Det som kan förändra lite vårt arbete här nu på Havs- och vattenmyndigheten, det är väl de här med omprövningarna nu. Då kommer det ju, man har ju angett i förordningen om vattenverksamhet att tydligare formaliserat egentligen att myndigheterna ska samverka mer än vad vi än man kanske uttalat innan. Det kommer också vara en väldigt massa fler ärenden som kommer in, så vi kommer behöva prioritera också i vårt eget arbete lite hårdare. Så att ur det generella prioriteringsdokumentet vi har innan har vi liksom kokat ner lite nu och anpassat också för vattenkraftverken. Men utgångspunkterna är väl egentligen de samma. Så det, om man pratar om det här med samverkan som kommer ske, som blir lite mer formaliserad då, så anges det ju då 43 paragrafen, men även i propositionen till framtagande av regelverket så är det väldigt tydligt att vi ska samverka. I propositionen anger man egentligen att vi ska fördela ärenden mellan myndigheterna. Och det har vi funderat mycket på, om det går och hur i så fall. Men vi får se var vi landar där. Det pågår just nu ett arbete med samordning mellan myndigheterna. Det var förordningstexten och propositionstexten. Vi har påbörjat ett arbete som jag sa med Länsstyrelsen, Naturvårdsverket och Kammarkollegiet efterfrågat om de vill delta i att ta fram någon form av struktur hur vi kan samverka i prövningarna, dela upp dem. Eller, vi har inte kommit så långt där, men initiativet är taget och vi får väl se var vi landar lite där. Kammarkollegiet har tackat nej av personalbrist. De verkar inte ha någon som jobbar med miljöprövningar nu, men de kanske hakar på senare. MSB har vi också pratat med, men de ansåg egentligen inte riktigt att det var inom deras huvudfråga. Sådär. Men de bevakar, de vill nog vara delaktiga och ta del av det i varje fall. Så vi får se var vi landar. Vi har ett projekt som ska vara klart 2021, och det måste det vara, för de prövningarna börjar ju 2022. Och den som kontaktvägarna gentemot länsstyrelsen går med länsstyrelsens nappgrupp. Och vi ska ha möte nästa, eller imorgon redan är det faktiskt. Ja. Och jag kan avsluta lite med att berätta att alltså, i den prioritering nu som kommer med många ärenden och hur vilka vi ska delta i, så är vägledningen jobbar vi också väldigt mycket med. Och den kanske är än viktigare nu när det är, eller än viktigare, men det är en väldigt viktig faktor. Förstår jag. Och vi på Havs- och vattenmyndigheten så har vi samlat alla de här frågorna som handlar om omprövningar av vattenkraften. Vi behöver se över MKN och just ta fram vägledningar. Det jobbar vi inom ett programområde nu som började förra året och håller på till 2023. Här ser ni, det är 9 olika delprogram med massa projekt under. Och väldigt många av de här är ju vägledningar. Det är vägledningar för miljöanpassning av vattenkraften och det är vägledningar inom vattenförvaltningen.
Och ett par som är klara och några inte påbörjade. Och så. Men det är väl så vi kommer jobba framöver här. För det kan hända att det kommer in nya projekt. Får se. Det var lite vad jag tänkte berätta om. Men man kan väl summera det lite som att vi... Ja, alltså vi som alla andra myndigheter som jobbar med de här frågorna, vi kraftsamlar. Det pågår ett febrilt arbete. Och den interna processen för hur vi jobbar, den kommer väl inte förändras. Men vi kommer ju behöva prioritera lite annorlunda kanske. Men vi får se var det landar och hur... Det är väl många som inte riktigt vet. Vi får... Se på. Mycket, kanske, vissa saker löser sig kanske ganska under tiden här de första åren och så blir vi, har vi lite mer vägledning sen. Det var allt jag tänkte berätta. Tack för mig.